5 minuter kvar på Jonathans rätt. Som är en bakad hällefrunda med brynt och krispig kungskrabba, röd curry och variation på kål. Tittar vi på bilden som är intressant då, så ser vi att den överensstämmer ju perfekt. Och det är ju så när man skickar in sitt recept, man får reda på först som finalist vad man ska tävla med. Då säger tävlingsledningen du ska tävla med kungskrabba och hällefrunda. Man gör sitt recept, skickar in det tillsammans med en bild. Den bilden får sedan juryn ta del av. Och det är viktigt då för den tävlande att den bilden man skickade in och den maten man lagar idag och presenterar, att de överensstämmer. Man får inte göra för stora förändringar, utan när man har skickat in sin recept och sin bild så är det det som gäller. Och här ser vi nu då att Jonathan Kasha, han ligger perfekt i linje med det han har skickat in. Det ser